Ja, Kent Lindahl heter jag. Jobbar på Riksidrottsförbundet. Har en ganska lång bakgrund kring elit och landslagsutveckling. Spelade basket själv under mina ungdomsdagar, men även en lång bakgrund som tränare, förbundskapten, landslagschef inom basketen. Också jobbat med golflandslaget som idrottspsykologisk rådgivare under ett tiotal år. På RF så jobbar jag främst med då de här dubbla karriärerna som också ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Utbildning kanske är den viktigaste skyddsfaktorn för en ung människas framtid. Och i den svenska idrottsmodellen har man ju slagit fast att det ska vara möjligt att gå vidare till en civil karriär efter en avslutad elitidrottssatsning. Redan på 70-talet startade de första idrottsgymnasierna i Sverige, ett så kallat riksidrottsgymnasiesystem. Och det var faktiskt en utredning som hette Idrott till alla 1969, Så. där man påkallade de här bristerna för första gången. För det var bland annat några kända fotbollsspelare som hade fått och utvecklat en problematik helt enkelt kopplat till sin fotbollskarriär. Och det påkallade då, men hur ser liksom möjligheten till att utbilda sig ut? Och det var ju ganska skralt. På det sättet så kom det här systemet in och blev beslutat då av Skolverket och staten var inblandade i att det här var någonting viktigt att satsa på. En elitidrottare ska naturligtvis kunna utbilda sig samtidigt under sin elitidrottssatsning. Det är den ena delen. Den andra delen skulle jag nog säga handlar väldigt mycket om hur hela den svenska idrottsmodellen är uppbyggd. Vi har ju ett sånt här Club Sport System. Ja, den bygger på föreningen. Och jag kommer ihåg alltså Lagrell till exempel, han sa att visionen är att vi ska ha en förening i varje by i hela Sverige. Och tydligare än så kan ju inte föreningsmodellen uttryckas. I andra länder så är det det här skolsportsystemet, School Sport System, som är den dominerande. Och då finns idrotten naturligt i skolan. Blickar vi lite grann åt öst så kan vi se att de oftast har en statsmodell, the state sport system. Ja, där är staten som tar det här ansvaret och anställer professionellt utbildade tränare och så vidare då. Och sen finns det ett marknadssystem, the market sport system. Jag vet, i basketen så startar de ju en liga utanför FIBA då, som skulle vara helt fristående. Och vi kan även se på skolområdet hur fristående huvudmän startar privata skolor inom det här området. Och jag tänker också då på fotboll, hur beroende man än är av starka sponsorer och så vidare. Så att svenska modellen idag har sin utgångspunkt i föreningen, men är någon slags hybridblandmodell av alla de här olika systemen. Och det tror jag också har påverkat att vi inte har professionella idrottare som går i pension när man har avslutat och kan leva på den resten av livet, utan här bygger det på att du blir en vanlig svensson, en samhällsmedborgare och övergår i en civil karriär helt enkelt. Och då gäller det att skapa de allra bästa förutsättningarna för det under tiden som du gör din idrottssatsning helt enkelt. Ja, drygt 10 000 elever går ju igenom de här idrottsgymnasieskolorna. Och det har ju gjort då att fler och fler vill ju naturligtvis plugga vidare. Vi ser också hur samhällsbilden förändras. Vi behöver inte gå så många decennier tillbaka, så var ju det stora målet, det var liksom realexamen på gymnasienivå. Nu är vi inte där än, men om några decennier kanske en fil. kand. En sån där utbildningsnivå som de flesta siktar emot. Så att det sker ju en förskjutning av utbildningsnivån som hela tiden höjs. Tittar vi på nationella prov i engelska till exempel, så skulle de göra så här nationella prov idag, på de första proven som togs fram i engelska, så skulle ju eleverna klara det med vänsterhanden. Så utbildningskraven höjs ju också. Varje generation blir bättre och bättre helt enkelt. Och det gör ju då att när fler vill fortsätta så trycker det ju på. Och plötsligt så upplevde man stora hinder på våra svenska lärosäten för att kombinera elitidrott och utbildning. Och det gjorde då att för ett
ja, det är snart 10 år sedan, så drog vi igång det här utvecklingsarbetet som en konsekvens av ett riksrådsmötesbeslut. Det var alltså flera motionärer som ville att vi skulle ta tag och utveckla en nationell modell, ett system för att kunna kombinera idrott och utbildning även på akademisk nivå. Flera, tycker jag, spännande ingångar på det här med att göra en dubbel karriär. Det kan ju också fungera som en skyddsfaktor under själva elitidrottskarriären, det vill säga att ha någonting meningsfullt att göra vid sidan av att jag spelar fotboll och är ett fotbollsproffs till exempel i en allsvensk klubb eller en internationell klubb. Det fyller en ganska stor funktion att ha någonting att vila sig på, att göra någonting annat än att bara tänka på fotboll. Till att vi har lite undersökningar som visar på att det kanske är som så att man till och med presterar bättre om man pluggar eller har någonting annat meningsfullt utöver sin idrott. Vi har undersökningar både från Australien och från våra grannländer som visar på att elitidrottande studenter tar signifikant fler OS- och VM-medaljer. Och det är jätteintressant. Det är så intressant att John Moore University som i Liverpool, som är ett av de bättre idrottsvetenskapliga lärosätena i världen. De har inrättat en doktorandtjänst som verkligen ska gå till botten och försöka ta reda på, är det som så som de här visarna siffrar, att idrottarna till och med presterar bättre? Ja, då får vi plötsligt in en prestationsfaktor i det här med dubbla karriärer. Ja, vi ser också att en ny trend är, förutom de som då flyttar och går en campusutbildning, så märker jag att många elitidrottare hör av sig till mig nu för att de vill just plugga på distans. Som ett resultat av pandemin, men också om en ökad medvetenhet om att ja, jag vill göra någonting vid sidan av. Man är proffs ute i Europa någonstans och då börjar man lite reda på de här distansutbildningarna. Så att de har blivit rätt så flinka på att plocka ihop sina egna distanskurser från olika lärosäten. Och sen vänder de sig till ett lärosäte där de frågar, här skulle jag vilja göra min uppsats och ta ut min kandidatexamen. Är det okej? Och det visar också på en ny företeelse. Och den känner jag inte igen sedan några år tillbaka. Så den är faktiskt helt ny. Spännande att höra, för det är precis det vi har pratat om. Vi har ju pratat om det i många år och försökt peka på det här smörgåsbordet som finns i Sverige. Det här fina systemet med fristående kurser. Och nu då också på distans och flexibelt och till och med inriktat mot elitidrottare i vissa fall. Så att det är kul att höra att det börjar rulla. Och det gör ju, jag vill peka på också, att konkurrensen blir ännu hårdare om man inte hänger med i den svängen nu och själv försöker liksom förkovra sig.